Karins älsklingsnalle Nillnalle satt och kikade ut genom köksfönstret hemma hos Karins mormor. Karin åt frukost, sin speciella hemma hos mormor frukost. En sån där frukost som hon aldrig fick äta när hon var hemma hos mamma och pappa. Men nu var ju Karin och Nillnalle på semester hos mormor och då får man ju göra som man själv vill, lite grann. Karin fick alltid blanda ihop kakao, strösocker och vispgrädde i en mugg under tiden som mormor kokade upp lite mjölk i en kastrull på spisen. Karin rörde sedan ihop alltihop till en smet tills mormor kom med den varma mjölken och spädde ut det lilla som var kvar av smeten till varm, god mjölkchoklad. Sedan fick Karin släta bullar till det som hon kunde doppa i sin varma mjölkchoklad. Åh, en sådan frukost, det var det bästa som Karin visste. Just den här frukosten hörde Nillnalle att mormor och Karin pratade om att de om några dagar skulle resa med tåg hem till Karins föräldrar. Mormor skulle sedan stanna hos dem i några dagar tills det att morfar kom tillbaka från en längre resa i Norrland. Karins morfar var konduktör på tåget och reste runt hela landet och klippte i biljetterna som passagerarna hade köpt. Åh, vad spännande, utbrast Karin. När ska vi åka? Vi ska åka om 2 dagar, svarade mormor glatt. Mormor tyckte också om att åka tåg. Hon blev alltid lika sprallig bara tanken att få åka iväg med tåg. Jag tror att vi ska gå upp på vinden redan idag och leta reda på stora resväskan, sa hon och satte sig vid köksbordet med en kopp nybryggt kaffe och en smörgås. Och kan vi inte gå upp dit nu när jag är klart, undrade Karin. Ja, det kan vi göra, svarade mormor. Nillnalle hoppades att Karin skulle ta med honom upp till vinden. Han hade aldrig varit där förut och tyckte att det skulle vara spännande att få komma dit, tänkte han för sig själv. Nillnalle hann bara tänka tanken ut när Karin plötsligt sa: Vi tar med Nillnalle också. Jag sa att han får se vinden han med. Ja, det kan vi göra. Där har han ju aldrig varit, sa mormor och lyfte upp honom. Han var verkligen söt, Nillnalle. Han var alldeles brun och luddig med 2 stora, snälla ögon som tittade glatt på en. Mormor hade köpt honom en gång i present till Karin som låg sjuk. Karin hade blivit så glad åt den lilla nallen, men eftersom hon var så täppt i näsan så kunde hon inte säga lillnalle utan det blev Nillnalle och det fick han sedan heta.